Hörni, välkommen tillbaka till Vem bor här Paris edition. Nu står vi här mitt i Paris city. Jag frågar mig inte vart vi står, för jag vet egentligen inte. Jag vet bara att vi står mitt i city. Och nu ska vi gå upp i det här vackra huset. Alltså är det någonting man älskar med Paris så är det de här vackra jävla fasaderna. Alltså det är så gamla fina byggnader så att jag älskar den här stan. Och jag är så taggad på hur det faktiskt är att bo i Paris. Vad kostar det att bo i Paris? Vad är standarden i Paris? Alltså hur är det att faktiskt bo här? Och vem är personen som bor här? Är det flera personer? En person? Vad jobbar personen med? Hur gammal är personen? Vet ni vad? Allt det här ska vi ta reda på nu. Men gud, är jag efterbliven? Ja. Alltså... Yes! Här ska den här personen ha lämnat en nyckel. Elin, håller inte du med lite om att det här känns lite som när vi var i New York? Ja. Att det är så himla fancy överallt, men det är så gammalt här inne. Men jag tycker det är mer fancy i Paris än i New York ändå. Ja, det är det. Eller? Ja, det är det. Alltså lite mer såhär ja, snurrade såna här ja, exakt. bruna Alltså, mattor. Alltså det var det. ja, exakt. Nej. Men det är sjukt för jag undrar faktiskt vad man betalar för ett boende här. Ja. För det påminner ändå mycket alltså. Oh my god, ska vi in i den här lilla hissen? Det här får mig att få klaustrofobi. Nej! Nej men Elin, sluta! Men gud. Elin, jag går inte in här. Alltså jag tror inte ni förstår. Alltså det är bara en person som får plats här. Vi går. Alltså jag går. Elin, alltså, snälla filma. Filma. Men Elin, eller... Ska du ta hissen då? Ska jag... Va? Så att vi håller koll på vart vi ska. Tänk om jag fastnar, okej. Ja, men jag har ju koll på dig. Kolla, om jag står så här med kameran på sig. Men sluta! Du åker upp till våning 5. Hej då! Jo, men det gick bra. Fy fan vilken trång hiss. Oh my god, astma. Ja, det ska vara den här dörren. Home, sweet fucking home. Okej. Men gud! Det är lite Emily in Paris. Oh my god Elin! We're home! Jag kan inte förstå att vi är hemma hos någon i Paris. Är inte det jättefancy? Okej, wow, nu är jag så taggad. Så, nu har jag satt upp mitt hår. Och nu är jag redo och oh my fucking god, det här är min stora jävla dröm. Alltså tänk att ha en sån här fin fransk, alltså en riktig fransk balkong. Det är det första jag dras till. Oh my fucking god. Nej men alltså sluta! Och här ser man, vad heter det Elin? Seine. Älskar namnet. Här ser man floden. Alltså wow, och Eiffeltornet är ju verkligen precis runt hörnet också. Den såg ju vi när vi åkte hit. Alltså vänta Elin, titta här nu. Tänk att bo så här i Paris och sitta här och typ så här, ta en cigg. Oh my god. Och ta en drink. Det är som en film. Nej, det är som en fucking film. Och du vet, man sitter vid de här gamla fina husen. Nej, alltså jag älskar redan den här lägenheten. Jag är kär i den här lägenheten redan. Alltså oh my god, love it. Har en öppen spis också den jäveln. Kanske inte funkar det. Jo, eller jag tror bara att man drar upp. Nej, aha. Nej, nej. Så. Men alltså förlåt. Så. Jag ska inte pilla mer nu. Alltså förlåt, jag älskar det här. Alltså vet ni? Ser ni också stuckaturerna? Man ser att det är liksom riktiga stuckaturer i de här gamla fina husen. Alltså de är så fina. Alltså wow. Jag får i alla fall direkt en känsla att det är en tjej som bor här. Och jag vet inte vad det är, men jag får en känsla av att hon är singel. Ja, det känns som att bo där själv. Eller hur? Alltså det här har varit min stora dröm Elin. Att bo i Paris, du vet, vara singel, bo i Paris. Vill du hellre Paris än New York? Nej, New York. Men det är bara för att jag tycker Paris, de är så fina i kanten. Ja. Och jag ofta passar inte in. Jag tror också vi har svårt med kulturen. Alltså det är kulturkrock. De är så arroganta. Ja. Men nu glömmer vi det. Ja, nu glömmer vi det. Tänk Paris. Oj, wow! herregud. Det är ändå så här, det är någonting med Paris som jag älskar ändå. Alltså att om man tänker bort de arroganta liksom, fransmännen och den fina kulturen så är det här en stor dröm. Alltså. Tänk på sommaren, hon öppnar upp där, hon kan öppna upp här och så bara se ut. Tänk så här, du sitter på sommaren, dricker ditt kaffe. Hon sitter ju här, dricker sitt morgonkaffe, har den här gamla fina franska balkongen och tar en cigg igen. Inomhus. Älskar. Nej men gud, vilket liv! Alltså wow! Alltså du vet, jag sitter där och ser liksom betongen, hon ser det här. Vad är det här? Alltså ett stort rimligt kök, diskmaskin. Vad är det, kylskåpet? Är det här? Det känns inte som det är vanligt. Nej. Alltså, Vet du vad som också är grejen? Att det känns som att det här var riktigt bra standard för att vara Paris, eller? Ja, verkligen. Eller har vi bara fått för oss det? Ja, grekisk yoghurt. Det är ju gott.
Hon verkar inte laga så mycket mat. Hon hade liksom inte så mycket grejer hemma. Vet du vad som också är? Det här är så typiskt. Varför har hon städat bort allting? Det finns ju inte för mig något att hitta. Än. Det vet vi inte. Ska vi kolla lite i lådorna här kanske? Vad kan hon ha här borta? Nej, det är bara sängkläder, vet ni. Det här är ju en jätteorganiserad tjej. Det märker ju jag. Hon är ju jättestrukturerad och organiserad. Men också här då. Måste du kolla. Hon har jättemycket skor. Ja, hon har jättemycket skor. Louis Vuitton. Men hon har också väldigt mycket oanvända skor. Det är ju så här, köper du på dig liksom massa skor? Hon kanske driver liksom skoaffär någonstans. De här var tyvärr för stora. Ja, gud vad synd. Verkligen. Det ser så vackert ut. Sexigt ändå, du vet, så här, svarta underkläder och bara Louis Vuitton. Typ så här, vad har du på dig? My Louis Vuitton. Typ att du är naken men att du har dina Louis Vuitton. Det är sexigt. Men kom. Jag tycker du missade en sak. Jaha. Den, men sen undrar jag också vad som är där. Oh my god, hon har ett stativ. Ja, är hon influencer? Någonting. Varför skulle hon annars ha det? Hon filmar ju sig själv. TikTok. Men det är också nya generationen, Elin. TikTok. Ja, nya generationen, Elin. För du har ingen sån där hemma ju. Jag har inget stativ hemma. Men jag är också en gammal generation. Och så är det väldigt mycket liksom skor av. Men gud, det är stativ och allting här. Det är verkligen en ring light. Nej men vänta, det här är ju en kollega i branschen. Jaha, det är kollegor emellan. Det är det. Aha. Här liksom, hon är en sån som sparar på alla påsar. Ja, tänk om man hade den platsen i lägenheten. Här är badrummet. Det här är verkligen en lägenhet som har allt. Alltså det här var en så praktisk lägenhet måste jag säga. Håller du inte med om det, Elin? Jo. Den har allt fast på en liten yta. Jag tror inte att den här lägenheten är större än typ 25 kvadrat. Jo, lite. 25. Nej, Elin, jag tror inte det. Jo, för det här är ändå större än vad du tror. Jag tror inte det. Det är större än 25. Kolla det. Okej då, 35. Men alltså... Det är ett rum till där borta som du har missat. Ja, men jag är inte klar här. Ja. Gud, det är jättebra liksom. Alltså Elin, tänk att vara singel och få bo så här. Gud, det här är ju varje typ tjejs dröm, tänker jag. Och så sitt liv som put together. Men gud, det är en tvättmaskin mitt i. Nej men det här är ju så fucking nice. Tror du äger hon den eller hyr hon den? Gud, kanske hon äger den. Det vore coolt. Men jag tror det är jättedyrt. Jag tror att det är jättedyrt. Vi får fråga. Ja. Vi har bara utgått nu från att det är en tjej som bor här. Nej, men det är det. Okej, här är toan. Är vi redo att kolla? Oh my god, det tycker jag var rent. Det där var bra. Det där är mycket väl godkänt. Jag gillar blått. Så mycket kemikalier som möjligt i toaletten, det tycker jag om. This is where the magic happens, eller? Men händer det så mycket magic då, tror du, Elin? Jag tycker det ser så himla städat ut här. Tycker inte du det? Det är bara en tjej, va? Men gud, det här är verkligen en Paris-tjej in Paris. Elin, det är en Paris in Paris. Alltså, liksom vilken stads ska du ta ikväll? Men gud, Elin, jag äger inte en sån här plagg. Gud, det är verkligen Emily in Paris. Ja! Nej men alltså jag älskar. Men gud, sen ska vi till kontoret på måndag. Nej men alltså va? Love it! Finns det inget snusk här vid sängarna? Nej, det är också helt vet. Det här känns som en clean girl, Elin. Det känns så tvättat och rent överallt. Antingen liksom har hon likstädat här innan vi skulle komma. Eller är hon sån här? För känner du vet täckena också? De är verkligen så här krispigt nytvättade. Men det är ingen snusk här, Elin. Hon har gömt det. Vet ni vad? Vi sätter oss i soffan och diskuterar det här. Okej, så vad tror vi här då? Jag tror ju någonstans att det är en clean girl som bor här. Får jag säga så här? Att jag tror att det är en tjej i 25-årsåldern som är typisk, gud det här är så mycket fördomar, men som är typisk, ni vet, en clean girl på sociala medier. Du vet så här, går i sina yogapants, kör lite pilates, dricker lite matcha, bor i Paris, alltså lever livet. Hon är bara clean. Alltså hon är den tjejen jag önskar att jag någonsin hade varit, som jag aldrig kommer vara. Det är liksom omöjligt för mig att bli den här tjejen, för jag har fläckar överallt. Men det är exakt den jag tror hon är. Elin, ärligt talat, jag tror det här är on point. Clean girl, har hon liksom såna här prinsesskläder och sånt? Jo, det kanske hon har. I Paris har hon det. Ja, i Paris har hon det. Det är en Paris Ja. clean girl. Ja, det är det. Eller det är liksom Emily in Paris. Ja, och hon liksom går med sin väska med yogamattan utanför. Förstår ni vad jag menar? Och liksom ska på pilatespassen och går där i sina snatch tights. I liksom matchande sätt. Lite ljusgröna, beigea, svarta, bruna. Ja. Men sen på kvällen. Sen på kvällen åker partyskorna på och partystassen. Hon möter upp tjejkompisarna. Hon dejtar lite men har inte liksom hittat någon än. Hon är som sagt typ 25. Hon kanske pluggar i Paris. Typ pluggar media. Ja, det är nog jättebra spaning. Och så typ media är att hon tycker det är kul att fota och sånt, skapa content. Gör lite TikTok och sånt för hon tycker det är kul. Men så pluggar hon det samtidigt. Alltså inte TikTok utan hon pluggar typ. Men jag tror typ 25. Ja. Mellan 25 och 28 skulle jag säga. Men jag tror typ mer 25 just för att så här, pluggar, singel. Det är klart man kan vara singel när man är äldre också. Men det bara känns så.
Också typ, jag får för mig att hon håller på med TikTok. Jag med. Ska vi bara ta in personen och förhoppningsvis då att vi har rätt att det är en tjej som står där ute nu. Okej. Ja. Välkommen in! Hej! Oh my god! Bonjour! Oh bonjour! Men gud vad trevligt! Gud, pratar du franska? Ja, Ja, det är klart äntligen. Det tog tid att lära sig. Alltså, det var verkligen svårt. Men nu pratar jag äntligen flytande franska. Men hur länge har du bott här? Hej, jag tänkte Detsamma, så trevligt! Ja. Gud, kom in tänkte jag säga. Ja. Ja, gud. Bonjour, ja. Gud. Och så tittar hon på mig och bara, vad är du för lodare? Hon bara, vilket område bodde du i, sa du? Det här är så roligt, för att jag tycker ju, eller jag tänker ju att jag har chansat mitt i prick här. Ja, okej. Vi får se då. Jag vet inte om jag har det. Nej. Du bara, nej. Alltså, innan vi börjar med någonting, Ja. hissen. Hissen, ja. När du skrev gå in i hissen, då kände jag bara, Du kände bara, jag går inte nej, in i jag den här vågar hissen. inte. Jag vågade inte gå in. Ja, jag förstår det. Men Den är den var ju läskig faktiskt. jätteliten. Är du lite klaustrofobisk Ja. eller? Ja. Alltså den var ju fruktansvärd för att jag fick ju knappt plats liksom. Så jag bara kände, tänk om den här stannar och vi är båda där i. Det är ju så gamla byggnader här i Jag Paris vet. att det är ofta sådana hissar faktiskt. Har den stannat någon gång? Inte för mig i alla fall. Så jag har haft tur än så länge men jag kan inte förstå om man blir fast i den här hissen. Nej, alltså tänk dig. Du vet, du kan inte ens sätta dig ner. Oh Alltså, my jag hade God. fått så mycket panik där tror jag att jag hade kunnat dö av en panikångestattack alltså. Men du ska veta att jag har väldigt tur som har en hiss. För i min förra lägenhet som jag bodde i, då bodde jag på 7:e våningen utan Åh herregud. Ja. Så varje dag fick jag gå upp 7 trappor. Åh, Förstår du herregud. hur mycket det är? Jag gick 5 idag, jag var död kan jag säga. Fick en Alltså, fin död. rumpa i alla fall. Men hur gammal är du? 29. Jag bara 25 till 28. Ja. Okej, första så fel. mycket. Yes. Hur länge har du bott här? Jag har bott här i 5 år. I den här lägenheten har jag bott i 2 år nu. Men i Paris har jag bott i 5 år. Men äger du den här? Nej, jag hyr Man den. hyr den här. Ja. För det är väl Det är så piss. jäkla dyrt. Nej men alltså det är helt omöjligt. Vad kostar en sån här lägenhet? Alltså i månaden så betalar jag 1,7 euro. Så typ 18 000 någonstans? Ja, eller vad blir det? någonting sånt, ja. Men vad kostar den att köpa liksom? Ingen aning. Men det är jäkligt dyrt. Alltså jag tror att det är lite dyrare än Stockholm. Men en sån här kostar väl säkert 10 miljoner eller? Ja det kan det göra absolut. Nej men ja. minst eller? Ja. Men vadå? Men så... jag älskar den här lägenheten så mycket. Visst är det trivsamt här? Den Du, är så vi sa härlig. det. Vi bara, det här är en sån bra lägenhet för den har allting fast på en väldigt optimerad yta. Ja, Du har ju absolut. allt. Den är väldigt bra planerad. Och Den sen är också den här toppen. balkongen. Så att jag Nej, har en alltså, du vet. utsikt över Seine. Det är helt otroligt. det är- Vet du att det är annonser som nämnde de inte ens balkongen? Hur galet är det? Driver du Ja. med det? Hur länge får man hyra en sån här? Hur länge man vill. Det är liksom ett förstahandskontrakt som jag har. Du Via en driver. agency. Ja. Men är det enkelt att få ett förstahandskontrakt här? Alltså man måste vara väldigt, det är helt annorlunda från Sverige. För i Sverige så är det väl mer kösystem. Har jag Ja, fattat exakt. Det. Men här så behöver man vara väldigt snabb på bollen. Så de lägger ut en annons liksom, så får man svara på den och vara väldigt snabb. Men det kan ju vara på bara 2 dagar så sen så är det någon som har tagit den. Ja. Men hur är standarden generellt på lägenheter i Paris? För Det är väldigt, väldigt blandat skulle Ja. jag säga. Ja, och sen så man får ju betala väldigt mycket för att få någonting av väldigt bra kvalitet. Ja. Här har jag haft väldigt tur skulle jag säga. Alltså den här är ju så nice. För Alltså, jag vet tror du att vad? den är ganska nyrenoverad också med att de har målat om lite och så precis innan jag flyttade in så jag hade väldigt tur. Men och de här stuckaturerna älskar jag. Ja, det är så parisiskt. Det är det var så verkligen Paris. ett kriterium jag letade efter min lägenhet att det måste vara en sån här Haussmannian bildning, alltså så verkligen parisiskt. Ja, nej den är så fin. Ja. Men hur stor är den? 45 tror jag att den är, nästan 45. Vad tänkte du? Jag älskar att jag bara, den är typ 25. Eller vad sa jag? Bara, den är typ 25. Lite större är det. Jag bara, nej men 35 då. Men den är ju väldigt optimerad. Ja. Alltså den har allting. Den har ett fullrustat kök, den har liksom både diskmaskin och tvättmaskin. Alltså allt sånt brukar inte finnas i små lägenheter ändå. Men 45 kvadrat, det är fan ändå stort. Ja, Alltså för att vara Paris ja är det men stort. absolut, jag bor ju helt ensam också. Eller nu avslöjar jag Okej, det. okej. Men okej, du bor ensam här. Ja. Ja men det var det enda vi har haft rätt på hittills då. Är du singel? Nej, jag har en kille. Elin, vi har misslyckats på allt. Är det sant? Jag är så nyfiken vad ni har gissat. Men vänta, så han har inte lämnat några spår? Det är inga spår efter honom här. Jo men lite grann, du har inte hittat dem alltså. Det ligger några kalsonger där vet jag. Gud Elin, vi har inte ens kollat i den här byrån. Den här byrån har vi glömt. Jag tänkte du vet så här, gud gammalmodig. Jag bara, det är typ filmer och sånt där. Man bara, VHS liksom. VHS-filmer, nej. Men han bor inte i Paris. Han bor i Paris men vi bor inte tillsammans. Han har 2 barn nämligen så vi är inte riktigt redo att flytta ihop än. Aha. För det är ett väldigt stort steg då att bli
låtsasmamma liksom. Ja, jo tack. Bo kvar här. Ja. Det var skönt. Men han är fransman? Ja, det är han. Okej. Vi har varit tillsammans i 3 år nu. Men så du träffade honom här? Ja. Hur var det att dejta i Paris? Oj. Det är magiskt faktiskt. Alltså, nej, men det är så nice. Nej, men att man blir uttagen på fina restauranger. De är verkligen gentlemen skulle jag säga för fransmännen. Det kan jag tänka mig. Ja. Jag tycker ju dock, om jag bara får säga, nu kommer du hata mig. Ja. Men alltså jag älskar Spanien. Du bara, ja. Jo, det har jag koll på. Nej men så här, jag älskar Spanien. För jag tycker att de är mer chill och trevliga. Om man nu ska jämföra, man ska inte jämföra. Men om vi tar till exempel Frankrike. Varje gång jag kommer till Frankrike, vare sig jag åker till Cannes eller Paris, de är så arroganta. De är så otrevliga. Du vet, jag försökte ringa och boka bord på ett ställe. De bara lägger på i örat på mig när jag pratar engelska. Alltså, de är ju absolut inte service-minded. Det kan vi ha klart för oss. Service, det finns inte här överhuvudtaget. Inte. Men däremot kan jag tänka att de är lite missförstådda. För att man får intrycket att de är väldigt hårda och jag vet inte, att de inte är snälla liksom. Men de är ju bara ärliga. Alltså de försöker inte göra sig till så mycket. Han hörde min röst på restaurangen och bara, fy fan! Ja. Hon bara ja. Nej, men jag är absolut inte förvånad. Och sen... Nej men det var väl också för att jag pratade engelska så han blev ju bara irriterad. Man bara jag är ledsen men jag kan inte franska. Kan du svenska? Ja. Alltså. Nej men det här med språket, det har verkligen varit ett problem. För när jag först kom till Frankrike då var det så här, men okej, jag har pluggat lite franska i skolan, det kommer säkert gå lite bra ändå. Men det är ju helt annorlunda. De bara pratar på liksom super snabbt pratar och man fattar ingenting. Nej. Alltså verkligen. Nej, alltså jag fattar. Alltså franska för mig, jag fattar absolut ingenting. Och även fast de kan lite engelska så kommer de inte försöka prata engelska. Nej. Även om jag som utländsk då, som inte förstod franska i början, när vi satt vid ett matbord, kanske 5 personer, och då var jag den enda som inte pratade franska. Men de gör sig inte till för att försöka prata engelska. De pratar franska ändå. Ja, de skiter i det. Så att, det var lite svårt, men nu när jag kan franska så funkar det mycket bättre. Men har du något minne från när du dejtade här i Paris som var så här wow? Blev du tagen till något fint ställe? Ja, men absolut. Nu när jag träffar min kille som jag är tillsammans med, på vår första dejt så gjorde han faktiskt superbra. Alltså jag var så imponerad. Va? Han bjöd in mig han skrev ett meddelande bara så här, hej jag skulle vilja bjuda in dig till, jag har bokat ett 5-stjärnigt hotell som ligger precis här vid Eiffeltornet. Och sen så ska vi till en nattklubb som heter Bonnie som har en utsikt över hela Paris. Liksom, Vänta, var det här första gången ni sågs? Vi hade sett några gånger ute liksom, tillsammans med kompisar. Då, men det här var första dejten. Liksom. Men alltså han tar dig till rummet då? Ja. Och sen går ni ut? Ja, precis. Men ni går inte ut och äter eller något då? Ja, alltså, vi tog... ni hoppar så många steg nu. Vi tog en drink på hotellet och sen så gick vi ut och shoppade lite däremellan också. Nej. Jaha, så han shoppar åt dig då? Ja. Nej men va? Betalade han det då? Ja, jag fick en liten gåva från första dejten. Vadå? Nej, men en klänning bara. Men vadå, så han shoppade det till dig? Ja, Gud, jag älskar det. Vad händer sånt? Elin, brukar du få klänningar? Elin. Men gud. Det är då de är bra, Parismän. Det är då de är trevliga. När de försöker imponera, det är det. Men har du varit på någon annan så här rolig dejt som du har varit så här, det här minns jag som har varit kul att dejta i Paris liksom? Inget konkret minne så, men jag har ju många roliga historier liksom. Berätta. Ja, men till exempel nu nu är det ju Fashion Week i Paris, men förra Fashion Week då var jag inbjuden till ett event. Jag har en kompis som jobbar som modell här i Paris. Så var jag inbjuden till en sån showroom heter det, på ett superfint palats som ligger här i Paris. Och då träffade jag faktiskt Lily Van der Woodsen från Gossip Girl. Nej! Ja. Så jag kom in precis i entrén och bara så här, hela ansiktet bara droppade. Jag blev helt vit och nervös. Helt starstruck, för hon har ju verkligen varit någon som jag har sett upp till. Du vet, jag har varit liten i en småstad i Vem i Gossip Girl är det? Det är Lily Van der Woodsen, alltså hon som är Serenas mamma. Jaha. Ja. Oj. Så jag blev Sa du helt något till henne då? starstruck. Precis, så jag var med en kompis då och han har träffat henne en gång innan i New York. Och han såg min reaktion att jag bara var helt blek och jättenervös liksom. Han bara, vill att jag ska presentera dig? Så jag tog en bild med henne faktiskt. Nej, gjorde du? Superkul. Men hon var precis som i Gossip Girl, alltså verkligen hela den viben. Är det så? Hon är Lily Van der Woodsen. Oh my god. Ja, helt fantastiskt. Men gud, jag hade ju en bild av att du går lite så här pilatesklädd.
Ja. Du går på lite pilatespass liksom. Jo, men det händer absolut att jag kör lite pilates. Och så har du en väska med en yogamatta. Men jag är mer lite bodypump och lite så här muskelövningar faktiskt. Jaha, älskar! Ja. Fan! För att du har ju väldigt Men jag kan förstå varför du säger det, för det är lite den viben här i lägenheten. Jag trodde att det var clean girl. Ja. Ja, inte att du inte är clean girl. Men jag tänkte så här, du vet, lite matcha, lite du vet det där träningssättet. Du vet att den här matchan, jag dricker inte den. Jag köpte den för att jag ville vara en clean girl, men det är faktiskt ganska äckligt. Men vet du vad, jag är inte heller clean girl. Det går inte. Nej. Det är jättejobbigt Jag att hålla upp den fasaden. Nej, men det går inte. Skippa det. Vi kör bodypump istället. Ja, vi kör det. Ja, det gud, blir vad mycket trevligt. bättre så. Men då har vi kommit fram till det slutgiltiga. Vad jobbar du med? För att jag har ju sett lite stativ, ringlights. Ja, jag kör lite social media nu. Det har inte riktigt kommit igång än, så jag är precis i början på min social media-resa, eller vad man kan säga. Kul! För jag tycker att jag älskar att få vara lite kreativ och men jag vill gärna, mitt mål är egentligen att inspirera andra svenskar som också har utomlandsdrömmar. Ja. För att min resa har ju varit väldigt lång. Jag har bott i flera olika länder och liksom verkligen gått för mina drömmar. Och nu vill jag inspirera andra och hjälpa andra att göra samma grej om man har den drömmen. Men annars på jobbmässigt så söker jag faktiskt någonting nytt just nu. Jag tog min examen på en business school här i Paris. Och sen, Det sa vi sa ju att du pluggade. Vad var det du pluggade? jag pluggade international business och diplomacy. Ja, det var inte vad jag sa. Nej, Jag sa vad tänkte du media då? typ. Vad sa du, media? Nej, men jag tänkte just eftersom du har lite så här stativ och sånt. Jag bara, hon kanske pluggar media. Det kanske typ. hade passat mig bättre, helt ärligt. Det där lät som en väldigt fin titel. Den där som du pluggade business. Nej, någonting. men sen så jobbade jag lite inom business då. Jag var projektledare inom, man kan säga, inköp och gruppstrategi på ett stort bolag här i Frankrike. Det var inte för mig alltså. Det funkade inte. Nej. Alltså, jag satt ju bara det var så tråkigt kontor också. Det var inte någon bra dynamik på kollegorna. Och Nej, jag fattar. det var inte min grej. Så då slutade jag faktiskt för några månader sedan. Och nu letar jag efter någonting nytt. Men kan du leva på sociala medier? Nej, jag har bara så 500 följare just nu. Och så du har inte börjat tjäna pengar än på Nej. det? Men fan vad kul att du ändå kör på det. Ja, jag det är väl älskar bara det. att satsa. Ja, Alltså, jag menar, verkligen. någonstans, alltså jag tror ändå att så här, jag startade ju också, jag tyckte det var asläskigt att starta. För jag får ju ofta frågan typ så här, hur startade du med YouTube? Hur kom du igång typ? Och någonstans är det ju bara att börja. Det är bara att börja. Jag körde på engelska först när jag började med sociala medier, men det funkade ju inte överhuvudtaget. Så nu kör jag på svenska. Men du borde ju verkligen rikta in dig på så här svensk, alltså Det lever ju en dröm som många har. Ja, exakt, jag tänker så här, precis. du kan ju prata svenska och allting och att du lever i Paris, ditt liksom Parisliv. Alltså jag tror att det är precis som Elin säger, det är ju goals. Ja. Alltså jag tror att det är så många som hade velat leva det här livet. Jag tror att även folk som typ inte kanske har det som dröm att göra det själv, men ändå kan typ leva det genom dig. Alltså, Exakt så. Precis, och det är det som är lite målet nu, att jag ska visa upp liksom, så här ser mitt liv ut, så här kan ditt liv kanske också se ut om det är din dröm. Och så här kan du gå tillväga och liksom få folk att våga ta steget. Ja, men också så här, hur kommer det sig att du hamnade i Paris? Det har inte jag ens frågat än. Ja. Hur kommer det sig att du hamnade i Paris? Jag vet att det var min dröm sedan jag var en liten flicka. Är det så? Ja, Och så jag kom bara du in på körde den här det, skolan liksom. eller? Ja, precis. Så först så, alltså jag var ju alltid så, okej, jag ska flytta utomlands, och Paris var alltid den stora drömmen liksom. Men det är ju väldigt svårt att komma in i Paris för att det är svindyrt för det första. Ja. Så du betalade för skolan, det är ingen sån här CSN? Ja, absolut. Ja, absolut. Jag får CSN också, men det är väldigt hög avgift också att betala själv. Så först när jag gick ut gymnasiet så flyttade jag till Prag faktiskt. Okej. Så jag bodde där i 1,5 år och jobbade där borta. Och sen så bestämde jag mig för att jag ville börja plugga, och då sökte jag in till en skola här i Frankrike. Men då bodde jag i Normandie först i 9 månader. Ja. Så gjorde jag ett utbytesår i USA, i Massachusetts utanför Boston. Och sen så kom jag äntligen till Paris för att avsluta mina studier. Nej, vad kul. Och känns det som att du vill bo här? Ja, absolut. Det är självklart för mig. Är det så? Ja, Du vill ha familj här liksom? Är det så? Jag bara, det var alltid min dröm liksom, så nu kör jag på det. Jag bara, är du säker? Men det har varit så himla naturligt bara. Nej, Jag vet att det är många svenskar som frågar, men när ska du komma hem då? Och liksom, vad modigt av dig, säger många. Men för mig har det inte ens varit en fråga. Det har bara Du varit, bara, jag är hemma. ja, I'm home. Men speciellt också tänker jag, nu har du träffat en kille som bor här, har familj här. Så då blir det så himla naturligt i att så här, jag tror att då skapar man en helt annan vardag. Precis, jag har ju mitt sammanhang nu. Exakt, ett sammanhang. Det var det ordet jag sökte. Det var det jag sökte, varsågod. Nej men lite så, för jag tror att så här, har man inte det, då blir det lätt att du bara kanske hänger med folk som är här på kort visit. Alltså Precis, så också. det händer ju ganska lätt när man flyttar utomlands, att man hänger med andra svenskar. Då. Exakt. Men jag har verkligen gjort en effort för att komma in i
de franska grupperna. Ja. Vad är liksom största skillnaden att bo i Paris än att bo i Sverige? Bra fråga. Det är svårt för mig att svara på också, för jag har ju växt upp utomlands egentligen. Alltså jag flyttade utomlands när jag var 20 år och nu är jag 29. Så att när jag bodde i Sverige då var jag en tonåring. Ja. Så att nu när jag är här så är jag en vuxen och det är ju också en stor skillnad. Ja, såklart. Så jag kan inte riktigt... Jag vet inte om jag har du dejtat i Sverige mycket? Alltså då, dejtar man som tonåring då? Ja, jag fattar. Det är väl mer att man hänger då liksom. Ja. Men hur är det liksom så här, jag vet ju inte alls. Men när man bor i Paris, du bor ju ändå verkligen mitt i city. Vilket område är det här? Det här är i 16:e arrondissementet, jag vet inte hur man säger det på svenska, men 16:e området då som man säger. Och hur nära Eiffeltornet är du egentligen? Så det är ju om man går hitåt då, så jag brukar ta den promenaden faktiskt på morgonen. Är det så? Ja, så då går jag till Eiffeltornet och tillbaka. Det tar ungefär 40 minuter fram och tillbaka, så det är 20 minuter att gå dit. Alltså det är sån lyx. Ja. Alltså förstår du vilket liv du lever? Nej, jag fattar inte det. Alltså så här, morgonpromenad och gå förbi Eiffeltornet. Ja, alltså, det är så jävla helt sjukt. otroligt. Men hur är det annars att bo här? Alltså så här, vad gör man i Paris liksom en typisk fredag? Alltså det är ju mycket utgång skulle jag säga. Är det så? Det är ganska mycket fest. Ja. Vi kör mycket så festliga restauranger. Det är ju trevligt alltså. Det tycker jag om. Jag känner mig lite klar med den här nattklubbsperioden som jag hade. Jag med! Ja. Jag tycker inte det är kul längre alls. Nej, det är inte det. Jag gillar att dricka drinkar, liksom mingla lite, men sen är jag klar att gå hem. Ja, så det som vi kör här, det är ju, man går ut, man kanske kör en fördrink hemma eller på någon bar eller whatever. Och sen så går man ut till en festlig restaurang och då är det ofta en sån superfin miljö, man dricker champagne och man står på stolarna och dansar. Ofta så är det en live-pianist också, så han spelar piano. Oj, vad trevligt! Och kanske en DJ och lite sådana grejer. Så det är showigt skulle jag säga. Men allt är pissdyrt. Allt är pissdyrt! Alltså visst är det? Det är helt omöjligt. Alltså jag förstår inte hur folk klarar sig. Och sen så är lönerna så mycket lägre här också i Sverige. Så? Lönerna är lägre och skatten är högre. Va? Jag fattar inte hur folk gör egentligen. Alltså, men då bor man ju inte i city liksom. De flesta bor väl inte i city antar jag. Alltså man måste ju ha typ en heritage för att bo inne i city och kunna gå ut så här mycket. Ja, alltså det är väl jättelyxigt att bo så här som du bor. Ja, jag har verkligen tur faktiskt. Ja, herregud. Alltså det här var så kul. Gud, Elin, vi kanske ska flytta till Paris, du och jag. Är du sugen nu? Lite. Jag och barnen. Ni är så välkomna. Vet du vad, det var skitkul och hälsa på dig. Och jag tänker också, om man faktiskt vill nu börja följa dig så tänker jag att jag lägger in Instagramen här. Så gå in och följ, stötta, peppa. Tack så och mycket. Sitter ni här nu på en dröm att ni också vill starta upp liksom era sociala konton och bara köra. Kasta er ut. Liksom, vad ska hända? Vad kan hända? Ingenting. Det är bara att go for it, verkligen. Ja, och grejen är om det sen inte funkar liksom, då är det bara, då börjar jag jobba med något annat. Ja. Det är som att testa vilket jobb som helst. Och sen ser du om det är för dig eller inte. Helt enkelt. Det är så det är i livet överhuvudtaget. Man ska bara prova på det som man drömmer om, tycker jag. Exakt, det är faktiskt så. Vi lever ett liv. Livet är för kort. Vet du vad, tack för att vi fick komma hit. Tack så jättemycket. Och tack för er som har kollat. Hej då! Hej då!